Så där, Robin tar ett räntefritt lån på 5000 kronor och så långt så låter ju allting jättebra. Uppläggningsavgiften är 295 kronor och aviavgiften är 29 kronor. Lånebeloppet inklusive avgifter delas upp på 6 lika stora månadsbetalningar. Okej, då ser vi då i A, hur mycket ska Robin betala i avgifter totalt? Jo, han ska betala då 295 kronor i uppläggningsavgiften plus 29 kronor varje gång han ska göra en månadsbetalning, och det ska han göra 6 gånger. Så då ser vi 295 multiplicerat med 29 gånger 6. Och det, oj, nu blev det alldeles för mycket. Jag råkade skriva ett gångertecken där. Då går jag upp och så ändrar jag det där multiplikationstecknet till ett plustecken och så ser jag så att jag skriver rätt. 295 plus 29 gånger 6. 469, det låter mycket mer rimligt. 469 kronor. Sådär, så svar. Avgifterna är 469 kronor. Och i B-uppgiften så ska vi se hur mycket ska Robin betala in totalt. Ja, han ska ju betala det här räntefria lånet, så han ska ju betala 5000 plus de här 469. Så han ska betala 5469 kronor. Svar. Han ska betala 5469 kronor totalt. I C-uppgiften, hur stor blir varje månadsbetalning? Ja, eftersom att han ska göra lika stora månadsbetalningarna så ska ju den här uppläggningsavgiften då delas upp bland de här alla betalningarna. Så det jag gör då är att jag tar 5469 kronor dividerat med alla betalningar som är 6. Så vi har 5469 delat med 6 som då är 911 kronor och 50 öre. 911,50. Så svar. Han ska betala 911 kronor och 50 öre. Så, och så sen hade vi visst en D-uppgift också, så då skriver vi den här då. Hur många procent av lånebeloppet utgör avgifterna? Så de här avgifterna var 469 och så sen delar vi med lånet som var på 5000. Så då ser vi 469 delat med 5000. Det är 0,0938 som då är ungefär lika med 9,4%. Så svar 9,4%. Så även om att man nu har gått ut och sagt att det här lånet är gratis, så betalar han då 9,4% i avgifter för att ha fått låna de här pengarna. Och i många fall så är det verkligen så att om det står att man får låna utan ränta, så tar man ut avgifter eller på något annat sätt så vill man ha en ersättning för att man har lånat ut de här pengarna. Och man brukar säga att det finns ingenting som är en gratis lunch. Och i det här fallet så kostar det 9,4% för att låna de här 5000 kronorna, även om att man säger det att det är gratis. Så man får betala alltså de här 469 kronorna i olika avgifter som är på något sätt en förtäckt ränta här då.